Hej och välkomna till en helt ny video med världens suraste quiz. Först som ut, jag får inte visa mig själv så jag visar min hand. Nu ser en trigåskren som äter den. Jag tänkte äta den ganska fort idag. Hallå, jag är en fast korea! Titta här nu. Titta här nu. Dog av den här godisen. Jag ska sluta. Jag är ganska ung. Jag är ung. Vad är det mer? Hur smakar det? Jag har gått med. Det smakar. Va? Vadå? Min kompis pruttar precis. Och då slutade videon. Vad var här? När jag gjorde så här. Ja, men nu räcker det.